4312. En maskin tillverkar tennisbollar som i medeltal väger 58,6. Så skriver du här 58,6. Och vi skriver gram här på sidan. Och den tar vi bort. Och den tar vi bort. Okay. Vikten är normalfördelad med standardavvikelsen 0,45. Så 58,6. 58,6. Adderar vi 0,45. Den första är 59,05. Den här. 59,05. Och den nästa är. Adderar vi igen med 0,45. Här är vi 59,5. Här. Under där med då. 59,5. Sen 58,6. Det där är M. Subtraherar vi med 58,6. Subtraherar vi med 0,45. Så har vi 58,15. 58,15. Och den är. Och sen subtraherar vi 0,45 igen. Så har vi 57,7. Så där under då. 57,7. Okej. Bollar som väger mindre än 57,7 gram eller mer än 59,5 gram uppfyller inte de tekniska kraven på en tennisboll. Hur många av 2000 tillverkade bollar uppfyller inte kraven? Så ni ser här har vi, hur många procent är det? Svansen är 2,3 och svansen också är 2,3. Så har vi 4,6. Så har vi 2000. Det blir så här 0,046. Alltså den är 2,3%. Och den här också är 2,3%. Så har vi 4,6. Okej. Okay. Så har vi 0,046 multiplicerar med 2000. Lika med 92 stycken. Så varenda gång. Varje tusen är 46 om man säger så. Stycken. Som uppfyller.